det handlar väldigt mycket om hämnd. Någon har skjutit min bror och då ska jag skjuta någon i den sfären. Liksom. Och så bara rullar det på det här och blir större och större. Och sen så har man kommit tillräckligt högt upp så börjar man anlita andra för att göra de här sakerna. Och liksom ett meningslöst dödande är ju inte värt någonting i pengar. Det är ju bara förlust. Liksom. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.